Tjenare, tjenare, unboxing, unboxing. Köttbullar. Ja, 1,8 kilo. Jag har fyndat dem på Dafgårds fabriksbutik i Källby. Och 99 kronor kostar de här. 1,8 kilo, det är alltså 55 kronor kilo. Det tycker jag är helt okej. Riktigt billigt skulle jag säga. Så ja, det blir spännande att provsmaka de här. Så jag tänkte att jag öppnar upp den här påsen och häller upp lite i stekpannan och steker på de här och smakar lite. Så ni får veta, är det här bra köttbullar eller hur är de? Vi ser här. Ja, här ser ni hur pass stora de är i alla fall. Jag tar och häller i lite mer. Oj, så. Kanske varit för mycket för att få plats i stekpannan. Ja, lite för mycket vart det. Ja, så där. Nu är stekpannan väldigt full med köttbullar. Det här blir spännande att prova. Jag har faktiskt aldrig provat Dafgårds köttbullar, så det blir riktigt, riktigt spännande det här. Och vad står det då om dem? Cirka 130 stycken klassiska köttbullar. God mat lagad i köket i Källby. Ja, står det någonting om kötthalt då? Det hade varit intressant att veta. Gris och nötkött 73%. Lök, potatis, potatismjöl, salt, potatisfibrer, kryddor, lök, svartpeppar, kryddpeppar, druvsocker, jästextrakt. Tillverkad i Sverige, ursprung EU. Ja. Ja, det är väl inte så mycket mer att orda om egentligen. Men ja. Jag tar helt enkelt och steker upp de här och provar och känner efter hur det smakar helt enkelt. Så jag tar och gör det nu. Ja, då är köttbullarna stekta och nu blir det provsmakning då. Och jag har ju stekt dem i den här stekpannan som jag köpte på Lidl, så nu fick de lite gratis reklam också. Jag är väldigt nöjd med den stekpannan, kan varmt rekommendera den. Och jag får ju ingenting med Lidl för att jag säger något sånt. Och jag får ju heller ingenting med Dafgårds bara för att jag provsmakar deras köttbullar. Men vi tar och delar en på mitten här och ska ni få se hur den ser ut invändigt. Ja. Så ser den ut när den är delad och alldeles nystekt. Ska vi se vad det här kan smaka då. Om det här är en höjdare eller om det... Ja, vad kan det vara? Jaja, vi provsmakar. Ja. De är ganska okej, men ingen som är jättehöjdare. Jag provsmakade förut Lidls älgköttbullar. De var riktigt, riktigt goda. Nu var ju de mycket, mycket dyrare också, ska tilläggas. Men ja, jag har ju provat Willys Eldorado-köttbullar. Och de är väl, ja, de går ju för sig. Men om vi säger att det är, ja, 3 av 10, så är väl de här ungefär 5 av 10. Alltså de är okej, de smakar ganska okej, men det är ingen sån här wow-känsla, utan ja, det funkar liksom. Så skulle jag rekommendera de här? Ja visst, för det här priset 55 kronor kilo så är det väl helt okej. Okay. De är ju godare än Eldorados, det är ingen snack om saken. Men ska man köpa riktigt, riktigt goda köttbullar så... Nej, då skulle jag inte rekommendera dem. Så, ja, det är en smaksak. Billiga köttbullar, helt okej. Okay. Smakar, ja, sådär. Det går för sig liksom. Men det är inte mer, tycker jag i alla fall. Nu är jag ganska kräsen. Jag har ju smakat många olika köttbullar från, ja, olika ställen.
Men det är ju framförallt de här Lidl-köttbullarna med älgkött. Alltså de var ruggigt goda var de. Ja, de skulle jag ju varmt rekommendera. Men de här, ja, jo visst, det går väl för sig. Nu ska jag i alla fall äta lite potatis och lite gräddsås. Och sen blir det bortgjord lingonsylt. Eftersom den är inte gjord här hemma, utan den är hemgjord på ett annat ställe. Så då blir det bortgjord lingonsylt. Och sen, ja, så det blir ju ganska gott att äta tycker jag. Och lite gräddsås till och lingonsylt och potatis. Ja, men det är en bra kombination tycker jag, helt enkelt. Så det var väl egentligen allt för den här gången. Men kul att ni tittade. Och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!